Kajsa Asplund, du är doktorand i företagsekonomi vid Handelshögskolan i Stockholm. Mm. Och tillsammans med Pernilla Bolander så har ni studerat hur svenska organisationer jobbar med talent management. Mm. Vad kom ni fram till? Vi kom fram till att det finns 4 ganska olika angreppssätt på talent management som också utgår från olika synsätt på talang. Och vi har kallat de här angreppssätten för humanistisk, konkurrensinriktad, elitistisk och entreprenöriell talent management. Vad har ni fått för reaktioner på i studie? Det har varit ett enormt intresse från praktiker faktiskt. Och många som har använt det här ramverket både för att fundera på var de själva befinner sig och var de skulle vilja vara i framtiden. Utifrån er forskning, vilka rekommendationer skulle ni vilja ge till organisationer som vill bli bättre på att jobba med talent management? En sak som vi ofta tar upp är det här med vikten av att koppla talent management till organisationens kultur och värderingar. Annars blir det ofta svårt att få det att fungera i praktiken. Tack så mycket. Tack. Pernilla Bolander, du är docent i företagsekonomi vid Handelshögskolan i Stockholm. Varför är talent management en viktig forskningsfråga? Jag tycker en av de stora anledningarna till det är ju att det här är så viktigt för organisationer idag. Och att vi ser fler och fler organisationer som inför talent management-system. Och vi ser fler och fler högsta ledningar prata om hur viktigt det här är, hur strategiskt det är. Och då tycker jag som forskare också att, att det är viktigt att vi ser vad det är som görs, hur det här begreppet omsätts i praktiken och vilka typer av olika former det finns för talent management. Var det någonting i de resultat ni fick från studien som förvånade er? Ja, de här 4 angreppssätten så skulle jag säga att det är 2 som är väldigt vanliga i talent management-litteraturen. Och det är den humanistiska och konkurrensinriktade och de ställs ofta mot varandra. Och det vi ser här är ju också att vi har en elitistisk typ som i och för sig då beskrivs i litteraturen men i mer i litteraturen som handlar om professional service firms kanske än just i talent management sammanhang. Men den riktiga överraskningen från mitt perspektiv det är den entreprenöriella som är ganska ovanlig i vårt material men som framstår som en väldigt tydlig idé kring talent management. Hur skiljer sig er studie från tidigare forskning om talent management? Ja, man kan säga att den tidiga forskningen var väldigt normativ och väldigt inriktad på att egentligen saluföra, skulle jag nästan säga, en modell för talent management. Och sen så har vi också en ganska stor inriktning inom forskningen som är mer teoretiskt inriktad och som försöker modellera talent management i förhållande till affärsstrategi och konkurrensfördelar och så. Men däremot så finns det faktiskt inte så himla mycket forskning som tittar på just hur det här görs. Som faktiskt går ut och tittar i företagen och organisationerna. Hur jobbar ni med talent management? Vad gör ni för någonting? Stort tack!